Och i samma tre minuter så är det Peter Hammarby till 1-1. Målet av nummer 18, Johan Hammarby. Sjunde matchminuten för Hammarby ledning, 1-2. Mål gjort av nummer 18, Johan Hammarby. Thank you.
gäller för matchmängden utökar Hammarby som ledning till 1-3. Mål gjort av 11, Noel Ljungland, pass Johan Hamburg. Thank you.
förtal. Все, я начал снимать матч. Я начал снимать матч, я слышу. Då har Hammarby som har gjort 2 mål i rad här inom 1 minut. Och första målet, 1-4, gjorde 18, Johan Hammarby utan assist. Sen efter det så utvecklar Hammarby till ledning till 1-5. Mål nummer 7, Daniel Andersson. Thank you.
I 24 matchminuten utökar Hammarbys ledning till 1-6. I samband med det så tar även GT timeout och vi har ett tillägg på 1,5 minut. Målet var gjort av nummer 14, Elias Högstrand, assisterad av Noel Ljungman, nummer 11.
33 matchminuten utökar Hammarby sin ledning.
были именно и самолеты на улице Машты, Шулама Чансы.